Då ska vi se här på Teds timlön. År 3 så är den 132 kronor. Vilken lön hade han år 1? Så då tittar vi på det. Och då ska vi titta på tillåret. Så jag tar 234 delat med från året som är 250. Och så multiplicerar det med summan här som jag vill flytta, 132. Så då tar vi och tittar på det här på räknedosan. 234 delat med 250 multiplicerat med 132. Och då är det 123,552. Och en sån timlön är ju kanske inte trolig, utan vi avrundar här. Så jag skulle avrunda till 124 kronor. Och så skulle jag skriva svar. Hans timlön år 1 var 124 kronor.